Fan vad jag gillar film med en riktigt bra hisspitch. Menar du typ så här måndag hela veckan skräckis där skräcken blir farligare och farligare för varje dag? Mm. Until Dawn är regisserad av David F. Sandberg. När Clover och hennes vänner beger sig ut för att hitta hennes syster blir det istället en kamp om liv och död igen och igen. Jag fick ett mejl om den här visningen, om att vi skulle få gå på den om vi ville. Och då skickade jag den till dig och du sa jättegärna. Det jag inte visste då, det var att det här är typ baserat på ett spel från PlayStation. Ja. Jag blev jättechockad när filmen började och bara ser massa så här PlayStation-karaktärer. Jag bara, vad pågår? PlayStation-spelet Until Dawn kom för 10 år sedan ungefär. Storyn är någon helt annan. Du väljer alternativa vägar så du kan spela om det. Springer du det hållet, då finns det risk för att något är där och gömmer sig. Och går åt det hållet och så vidare. Det handlar om ett gäng ungdomar som åker ut till en vinterstuga och så är det ju lite drama och sånt där och så finns det någon gruva och så finns det några monster. Så poängen i spelet är inte att du ska dö och börja om? Nej, du spelar alla karaktärerna. Det är ett spel baserat på liksom en B-movie. Ett gäng ungdomar och en lömsk mördare. Alltså det är så här löjligt koncept. Ja. Och egentligen har de tagit med sig det också till det här. Det är liksom, de bara, vi ska göra en B-skräckis. Men med en då liten twist. Ja, men alltså måndag hela veckan idéer är ju inte någonting som inte gjorts förr. The Groundhog Day-filmen är ju allfadern för alla de här filmerna. Och att det har gjorts massa olika versioner och massa olika genrer. Jag hade aldrig sett en skräckfilmsversion av det konceptet. Så jag var peppad. Jag tyckte det här, fan vilken bra idé. Alltså. Det som jag blev mest så här, men det här vill jag se, det är för att det är David F. Sandberg. För att jag gillar den snubben. Och snubben verkar älska praktiska effekter. Och han har precis lagt ut en video som handlar om det, som jag verkligen rekommenderar, där han visar så här, det som vi förr kallade för trickfilmning. Istället för att använda sig av en dator så använder han sig av klassisk filmteknik. Så jag satt och spanade på sånt där och jag vet vissa saker som så här, ja, det där vet jag inte var CGI, det där vet jag var liksom makeup. Såna där grejer går han ut med sin YouTube-kanal Pony Smasher. Kul att du hade ett sånt öga också som satt och tittade på filmen och inte bara det här publikögat som vi brukar ha. För det hade jag. Jag var publik och det publiken insåg väldigt snabbt var att dialogen i den här filmen är jättedålig. Det är verkligen så här B-movie slasher typ av dialog och skådespelarna, de är inte så här toppen allihopa, det är de verkligen inte. En sak de är bra på, det är ändå att visa rädsla. Det är det de bör göra här, för att jag skiter fullständigt i dem. Allihopa. Det enda jag bryr mig om i det här, det är hur fan ska de ta sig ur det här? Det är det enda. Och hur de dör. Och hur de ska dö varenda gång de då vaknar upp samma dag igen. Egentligen, för mig så var det inte ens hur de dör. För jag bryr mig inte om det heller. Jag ville se lösningen. Och jag är villig att sitta igenom 1 timme och 40 minuter för just den här lösningen. För jag tycker konceptet är så pass intressant. Sen finns det ju andra sjuka människor där ute som är intresserade av hur de dör. Nej, men kreativitet. För så här, hade det varit samma slasher-villain i varenda grej. Nej, det hade inte fungerat. Jag tyckte tyvärr att det inte var tillräckligt kreativt. Jag tror att filmskapandet runt allting och hur de löste situationer istället för att bara använda sig av CGI. Jag tror det är mer det som blev intressant. Jag hade velat ha fler uppvaknanden. Alltså 100 gånger. Och kanske att de hade gått in på lite mer drama av att verkligen så här, jag orkar inte längre. Om man dör varje natt och vaknar upp igen, egentligen varje natt igen. För att dö igen, jag menar din mentala hälsa ska ju fucking bara försvinna i princip. Du ska ju bli helt galen. Skräckelementen för sig, alltså det är monster och mördare och det är allt möjligt liksom. Men jag var aldrig rädd. Vi kanske inte nödvändigtvis är den specifika målgruppen för den här filmen. Så jag sitter och tänker så här, okej, men målgruppen, vilket är unga människor. Kommer unga människor tycka att det här är skrämmande? Och min slutsats är att det här för mig är en rekommendation. För jag tycker produktionen håller en bra nivå. Det är liksom ändå schysst regi. Skådespelarna för all del. De gör nog väldigt mycket med det här med en låg budget. Och jag tror att den här filmen kommer spela in rätt mycket ändå. Så att jag tror att det här kommer bli en hit. Jag tror det också. Det var länge sedan jag spelade spelet. Så när vi började titta på det här och jag hörde replikerna. Nej, men jag hade ju förväntat mig någonting bra. Nej, just det. Spelet är också så här en B-movie.
okej, de går in, det här kommer alltså bli lite kul. Det finns en karaktär som gör en liten reprise. Och det är Peter Stormare. Han är någon form av typ berättare och presentatör. Och vad han gör här jämfört med andra, det är lite olika karaktärer. Men han är alltså med i spelet? Han är med i spelet. Han är med i spelet, all right. För jag tänkte först här, han är bara med för att David F. Sandberg är svensk. David och hans hustru har ju ett produktionsbolag som heter Mångata. Och jag kan tänka mig, jag kan föreställa mig i alla fall att typ David bara, men vad fan, Stormare är ju svensk. Jag vill ha med honom. Bara, bra, då skriver vi in honom. Kul David, vi kör på det. Håll utkik efter en svensk replik i den här filmen. Ja, och jag kan sätta den här platsen på att det var regissören. Men nu har vi pratat allt för mycket. Nu har vi pratat allt för mycket, nu måste jag bläddra där. Vad tycker du? Hur så här. Säga till? Jag ska, hej. Jag hade önskat mig mer äventyr, mer galenskap som jag alltid gör. Jag tyckte det blev lite för så här streaming, lite för enkelt. Jag gillar effekterna, jag gillar att det är liksom på riktigt. Den började dra sig mot slutet tycker jag. Jag bryr mig inte om de här karaktärerna. Jag vill veta hur de klarar sig. Men samtidigt, de dör ju hela tiden. Jag vet inte hur mycket jag kan och vill investera i det här. Så att då vill jag att det bara ska vara en rolig popcorn-movie. Och jag kan se att den är det hos väldigt många och kommer vara det hos väldigt många. Men för mig blev den okej. Gillar du skräck, gillar du rolig skräck, blodig skräck, kör. Men har du sett så här mycket skräck som den här personen här, då kanske inte du behöver pröjsa för en direkt på bio, utan kanske vänta till senare. Jag hade tagit en date på den här. Hade inte blivit mycket ångel. Jag hade varit rädd. TV-spelsfilmer är all ära Sam, men om ni undrar vad vi tyckte om Minecraft så kan ni titta in den recensionen. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.